Kommer säga ja till programmet Sista tiden. Lennart Pettersson, välkommen. Tack. Ja, det finns mycket vi kan tala om i den tid som är just nu. Och det här programmet eller det här inslaget i Ny glädje, det vill jag ju liksom att det ska kunna vara till just glädje för människor, men också kopplat någonting till den tid förstås vi lever i. Lite kanske också profetiskt hur, vad som vi tror kan hända. Men jag tänker på en församling här som det talas om i Uppenbarelseboken, Laodicea. Och jag kan ta och läsa lite där så kan vi gå vidare sedan. Ja. Skriv också till församlingens ängel i Laodicea. Detta säger amen, det trovärdiga och sannfärdiga vittnet, begynnelsen till Guds skapelse. Nu läser jag ifrån reformationsbibeln, Nya testamentet. Jag vet om dina gärningar, du är varken varm, varken kall eller varm. O, att du vore kall eller varm. Men eftersom du är ljum och varken kall eller varm ska jag spy ut dig ur min mun. Sen finns det mer att läsa om detta. Det låter som om det här är någonting som är ljumt. Ja. Eller vad säger du som är bibellärare framför allt och har läst säkert det här, varit kanske i Laodicea, för det kan man ju komma till idag. Ja. Och jag tänker kopplingen då till kristenheten, hur vi som församling, och då tänker jag på både frikyrkan och andra församlingar, hur vi har det. Vi går och väntar på en väckelse kanske. Vi vill, många vill att det ska bli, att vattnet ska röra sig, att vi ska känna Guds närhet på ett alldeles speciellt sätt. För jag var vid ett tillfälle och filmade, och det var en person som sa, ja, det här är ju inte som det var förr. Då var det ju som man kände en beröring av den heliga ande i mötena. Och det är en liten eftertanke. Och jag vet ju också att David Wilkerson var ju här för några år sedan och talade om att det finns en viss apati, en viss likgiltighet i församlingarna. Hur upplever du det här i din församling eller allmänt bland kristenheterna? Man kan väl säga så här att i alla tider och i alla olika epoker som vi i kyrkohistorien läser om, så har det funnits tider av mer hänförelse och eld, och så motsatsen. Jag har förstått nu med ett visst perspektiv på tiden, det är ju inget långt perspektiv, men en liten livstid, att väldigt mycket beror på, eller har att göra med, den enskilda människans inställning och efterföljelse och överlåtelse. Vi har ett, som pastorer i församlingen där jag är nu, så har vi ett talesätt som vi har tagit till oss, där vi säger så här, att vi citerar en annan pastor från Amerika förstås då, som var här i Sverige för några år sedan. Då säger vi så att jag kan inte frälsa någon, alltså kan jag inte döma någon. Hela tiden så får man ju som andlig ledare och kristen, så får man frågan, vad anser du om det här? Vad anser du om alla de här olika sakerna som inträffar nu? Och då får man hålla sig, man får tala för sin egen sak. Jag har väldigt svårt att uttala mig för rörelser eller församlingar. En känner församlingen, och det är uppenbarligen han som talar här. Och han kan uttala sig om hur det är. Och jag, som jag börjar med att säga, så tror jag det handlar väldigt mycket om min egen överlåtelse, mitt eget personliga böneliv. För alla kristna, men i synnerhet för föreståndare och pastorer och andliga ledare. Det är närheten till själva källan det handlar om. Hur mycket vi dricker ur källan. Vi har en liten enkel regel som vi följer, många av oss nu. Den är mycket, mycket enkel. Vi brukar kalla den för det lilla måttets regel. Och det ger jag som en liten
ska vi säga, en liten vägledning. Dels för mig själv, men för andra. Om man kunde avskilja kanske 10 minuter per dag för tacksägelse och bibelläsning. Ett litet mått. Man behöver inte läsa mycket. Varje dag. Och kanske en gång i veckan ge kanske en halvtimme. Och en gång per halvår, ett par dagar. Så visade det sig att det där lilla måttet, men regelbundet återkommet, det ger en intressant effekt. Från början så ska man ju övervinna sin tröghet. Men efter ett tag så blir det en längtan. Mm. Och det brukar i regel vara så att det väcker en längtan efter, kanske jag ska ta lite mer tid. Mm. Kanske jag ska åka på den där konferensen eller den retriten och ge ännu lite mer tid. Och det, du vet, det man blir fylld av, det talar man ju gärna om. Mm. För vi säger ju ibland att vi är dåliga på att ge vittnesbördet till människor runt omkring oss. Men när man börjar med det här så märks det. Mm. Så därför vill jag alltid, det vill jag säga att jag vill alltid utgå från den enskilda människan. Det är min överlåtelse. Och det stora kriget som den är Francis Frangipane, som vi har citerat då i det här lilla statementet som vi har. Han sa just det, att det stora kriget, det är egentligen i vår egen inre värld. För det är där som vi ska ta itu med vår överlåtelse. Och jag menar, vi vet ju hur tankarna flyger. Vi är utsatta för enormt mycket som påverkar oss. Så där är min första punkt. Där skulle jag vilja börja. Innan jag överhuvudtaget säger någonting annat. Mm, mm. Jo, men jag tror att genom att ta till sig det lilla så upptäcker man att det finns oerhört mycket djuphet i ordet. Ja. Det som jag brukar säga ibland, läs hellre några få bibelord och fundera på, säger de någonting till mig? Vad säger de? Är det någonting jag kan praktisera och så vidare? Så att man inte läser flera kapitel bara för läsandets skull och säger efteråt, ja, nu har jag läst. Ja. Och så kanske man inte minns riktigt vad var det jag läste. Nej, precis. Utan börja och så. Och det är väl så här när man kommer till tro, och det är ju många som gör faktiskt också i den här tiden. Ja, att man upplever Jesus, då får man en alldeles speciell aha-upplevelse. Att det finns någonting mer att leva för i den här världen. Och då har vi alltså Guds ordet och vi har fått ett nytt liv i Jesus Kristus. Ja, och vi får en kärlek till honom. Men sen så står det ju då i Uppenbarelseboken om de olika församlingarna här, och Laodicea, det var ju ganska märkligt. Vi var ju nere där och såg den här församlingen. Ja, församlingen finns ju inte kvar, men platsen. Mm. På ena sidan så är det varma källor och på andra kalla. Så mitt i den här dalen, där låg ju Laodicea och det blev ju en ljum församling. Och den finns inte kvar idag. Nej. Men däremot, Philadelphia finns kvar. Och så vidare. Va? Så att det är ganska märkligt också att det går i uppfyllelse på något sätt. Ja, precis. Det som inte är av värde, eller det som där människor inte tar till sig Guds ord, det då försvinner också livet med Gud. Men så är det ju återigen i det personliga livet. Jag menar, ett andligt liv när vi har upplevt frälsningen, som du säger, Jesus Kristus, tagit emot Jesus som är i vår liv. Och vi upplevt den helige ande, hjälparen. Så då börjar ju den knaggliga vandringen. Och då börjar ju också överlåtelsen. Just i morse läste jag i Romarbrevet, början på 7:e kapitlet, där det talas just om när innan lagen, står det där då, så hade man inte ingen medvetenhet om synd, men så kommer lagen och då
blir man med, då får man veta vad synd är. Jag brukar berätta att när man kör in till Kungälv så kommer man till ett område alldeles vid fästningen där man ska hålla 30. Och det är ju inte för att folk har varit elaka och bestämt att här ska vi sätta folket på prov. Utan det finns barn som går över, det finns en skola där, det är trångt och så vidare. Mycket trafik. Nu och då, och det står då 30 skyltar där. Alla kan läsa som kan köra bil, vet vad det betyder. Men som i jämna mellanrum så gör man en fartkontroll där. Och då står det där, den där kameran. Och man märker liksom hur man reagerar. Så upplever jag att det var med lagen. När lagen kom fick synden liv. När polisen kom, då fick synden liv. Oops, nu kör jag för fort. Och då får man ju bromsa in. Eller om man nu inte är nere på 30 så att man tycker liksom, ja, men jag är medveten. Så på det här sättet börjar ju en process i den inre världen. Den kan vara ganska smärtsam. Känslorna är bedrägliga. Man kan ibland komma in i en period där man inte känner. Som du säger blir ju många omvända i vår tid. Vi har ju med Guds nåd fått se den ena omvändelsen efter den andra i församlingen där uppe i Kungälv. Och man märker ju det att entusiasmen är stor. Som i den stora förälskelsen. Befrielsen, det är härligt. Men så kommer det här vanliga, vardagliga. Och det är där som det då gäller att få hjälp, att gå vidare och bygga och så vidare. Så man inte hamnar i Laodicea-situationen. Många väckelser har startat med en enorm kraft och sen har de ebbat ut. Därför att de kanske har i den höga fartvinden förlorat liksom, själva kraften. Du säger att de här olika församlingarna finns kvar. Faktum är ju att det är ju både inre och yttre saker som gör att väckelser förändras. Men visst har vi ett behov av en verklig radikal genomgripande väckelse. Och den är inte längre bort än i vårt eget beslut. Nej, det är helt rätt. Men många har ju hört då att vi ska få en väckelse här i Sverige. En större, det har profeterats så att säga. I de gamla profetierna. Ja, och då undrar man så här... Hur ska det här gå till? Nu är det ju ingenting som vi kan bestämma eller veta i förväg. Men längtar man ute i församlingarna, beder man för en mer omfattande väckelse för Sveriges land? Eller har man det mer, tycker du, det här med i sin egen församling, sin egen byvärld och beder för den? Eller ser man mera... nationellt? Jo, men det tycker jag nog. Den här senaste manifestationen som var i Stockholm som ju samlade kanske 20 000, kanske man inte ska exakt stanna vid 18 000, är ju ett utslag för att människor verkligen längtar. Levi Petrus, jag har en predikan med Levi Petrus, en av de sista han hade i Stockholm från slutet av 60-talet. Där han talar om ett fenomen som är väldigt viktigt. Och det är fenomenet våra metoder. Han säger så här. När vi började här, sa han i Philadelphia. Då arbetade vi på det här sättet. Och det är, säger han, precis som havet och jordbruket. Idag, säger han, arbetar man på ett annat sätt. Men det är samma hav. Men det andra, modernare redskap. Här sitter vi ju med ett redskap som inte fanns på Levi Petrus tid. Du har själv berättat om hur bara under din tid allt har utvecklats med väldigt fart. Vi använder andra metoder. Vi använder jordbruket, det är samma jord. Grödan är ungefär densamma, men det är helt andra metoder. Det ligger en vishet i det här. Jag tror... att i ett så djupt sekulariserat land som Sverige är så går det bit för bit upp för oss att det är samma evangelium. Det är samma försoning. Det är syndernas förlåtelse i Jesu Kristi offer på Golgata kors. Det är samma
härlighet. Men vi kanske måste använda andra metoder. Idag samlar vi inte människor till väckelsemöten som vi gjorde bara när jag började. Då hade vi ju möten jämnt. Då var församlingen i centrum. Nu är människan splittrad på 1000 saker. Vi måste hitta ett annat sätt att arbeta. Men visst tror jag det finns en medvetenhet, det tror jag. Och en längtan och en bön. Och allt fler blir övertygade om att utan bön och utan överlåtelse så kan vi aldrig nå ut. Sen måste vi ju möta människorna i den värld de lever. Idag är vårt samhälle, som jag sa, djupt sekulariserat. Men det betyder ju inte att man är ointresserad. Mm. Men man har massor med fördomar om vilka vi är och vad vi gör. Och vi kallas allt möjligt. Och sen finns det ju tyvärr en del tokiga exempel som har skapat förvirring. Mm. Är det här verkligen kristendom? Nej, men vad är det här för någonting? Så jag tror att en lokal församling och de lokala församlingarna på orten finner varandra. Det är ett vittnesbörd. Det är ju Johannes 17. Vi finner varandra. Vi delar bördan och mödan för områdets och kanske platsens evangelisering. Så är det ju naturligtvis mycket bättre än att man försöker själv att åstadkomma allt. Mm. Jag tänker på Alfa, det är något som förekommer i många församlingar. Ja. Ni har det i er församling, Kungälv. Ja. Och det är ju ett bra sätt, mycket bra sätt. Där människor kan komma och ställa sina frågor. Det kunde man ju nästan inte göra förr. Nej. Man där har du en ny metod. Ja. En utmärkt metod. Ja. Men det är inte detsamma som att alla som går Alfa kommer till oss i Pingstkyrkan. Eller ens kommer till någon församling. Men de kanske finner vägen och börjar så smått att våga ta de första stegen. Mm. För vi ska veta en sak, att detta att gå in i en församling, det är ett stort steg. Mm. Man vill gärna ha både ingången och utgången väl öppen och testa sig fram. Mm. Och där måste ju vi då som fria församlingar ge det erbjudandet. Mm. Jag säger ju inte till en gäst som kommer hem till mig att nu är du välkommen hit, men nu stänger jag dörren och sen går inte du ut härifrån förrän du är övertygad. Utan gästen är gäst. Men så småningom vill vi ju att denna gäst ska bli en del av den kristna gemenskapen. Mm. Sen har det väl mindre betydelse i vilken slags tradition man befinner sig. Mm. Anser jag i alla fall. Mm, ja, nej, förut så var det ju mycket lagar även inom det och det måste man göra då. Och idag tycker jag nästan det har blivit för fritt. Man öppnar upp för lite av varje i församlingarna och då känner sig, tror jag, många lite vilsna också. Ja, hur tänker du då? Ja, jag tänker liksom, man har inte de reglerna som var förut. Hur man ska bete sig, det är svårt att gå in på exakt, tycker jag. Ja. Men om vi säger man öppnar upp för sånt som man inte alls skulle göra förut. Och man kanske också, det blir mer urvattnat evangeliet i vissa sammanhang. Men då är vi tillbaka till det jag började om vi får använda en omskrivning här, skjut inte på pianisten utan... predikanten, förkunnarna har ju ett stort ansvar. Men låt oss be för varje förkunnare att hjärtat är öppet för andens tilltal. Och då kommer vi in på en mycket spännande och intressant sak. Och det är den profetiska dimensionen. Där skulle jag nog vilja säga tydligt att jag skulle längta efter en större intensitet. För det står ju, det vet vi ju alla, att det står att utan profetia så blir folket tygelöst. Eller utan profetia, utan vision går det förlorat. Man kan översätta det på olika sätt, det där ordspråksbokens ord. Men det handlar just om detta att hitta signalen från himlen. När vi sitter här nu i din fina studio här och är omgivna av en knäpptyst teknik som inte stör oss det minsta. Så är vi ju medvetna om att det skulle inte bli någonting om du inte sände det någonstans. Du skulle ha det här förvarat i en inspelning.
Men för att de signalerna ska kunna gå ut så måste det finnas ett nätverk av teknik. Och det är exakt så i församlingen också. Sändarna är klara, men det behövs lite mer mottagare. Ja. Och där tror jag att genom Guds nåd ska vi komma ifrån den här rädslan. Det gör ingenting om man upplever att man fått ett tilltal och det från början inte är alldeles 100% korrekt. Då får vi hjälpa varandra. Men det är farligt, och det var ju det som var det farliga här, när den profetiska signalen störs eller är borta. Mm. Det upplever jag. Och där kanske jag då kan känna en tidvis ledsamhet att inte vi mer söker den profetiska dimensionen. Mm. Kan det vara så att vi är så försiktiga och vi vågar inte göra bort oss idag? Det kan mycket väl vara så. Så att vi inte Nej. Säger något utan vi håller inne förut. Jag menar, i församlingarna så reste man sig upp och man profeterade och man bad högt i ett möte. Ja, visst. Idag vet man från början hur gudstjänsten kommer att bli. Ja. Och sen blir det kaffe efteråt. Ja. Så jag menar, det är lite mera av lite friare på något sätt kanske skulle friare i anden. Om man skulle våga lite mera. Ja. Nej, men det är som du säger, det finns nog en rädsla att göra bort sig. Och människor kanske har hört saker och man har sagt saker som har varit bort i tok. Men då får man gå vidare och våga igen. Mm. Den gamle Frank Mangs lärde mig många saker. Jag fick nåden att träffa honom på 80-talet. Han var ju då gammal men hade ju ett inre fyllt av oerhört mycket erfarenhet och vishet. Och han uttalade just detta, vikten av atmosfären. Var det inte han som sa att väckelse är atmosfär till och med? Det kan tänkas. Jag tror att det var han som sa det. Och han berättade då, sa han, att atmosfär, sa han på sitt karaktäristiska sätt, det är ju inte detsamma som känslor. Det är klart att känslan ska vara med, och den är alltid med. Men atmosfär, det är den gudomliga beröringen. Ibland är det atmosfär i stillheten och tystnaden, ibland är den i sålet, ibland är den till och med i det kraftiga. Och det är väl där kanske som jag menar att signalerna skulle kunna få komma fram. Så att vi inte alltid bara gör upp en plan från 1-10 för gudstjänsten ska gå till, utan inväntar den gudomliga signalen. Mm. Det låter nu tror jag bra. Ju att predikan också är naturligtvis som danskarna säger moské, att det innehåller någon profetisk signal. Det tror jag. Men just det också, vi säger gåvorna i funktion. Men framförallt i vardagslivet. Apropå detta med alfa, låt mig få berätta en alldeles sann och alldeles färsk historia. Vår eminenta alfaledare, hon fick i bön en signal från himlen att ta kontakt med en person. Och hon kan vara ganska bestämd i den djupaste kärlek. Men alltså pockande. Så när hon kommer med inbjudan så var det med en viss ton av det här är viktigt för dig. Och når en person som hon egentligen inte kände eller hade någon närmare relation till. Den personen, bland en del andra, har nu kommit in i församlingen och är på väg att vara med i det stora arbetet. Det är det jag menar. Och man måste inte vara alfaledare. Man kan vara en helt vanlig församlingsmedlem och kristen, kanske inte ens känd för att ha någon speciell gåva utrustning. Man kan få signalen.
Det låter spännande och intressant. Det är mycket spännande. Jag hoppas att det blir flera sådana tillfällen. Ja. Du berättade om Frank Mangs och ja. Faktiskt igår redigerade jag en film på 8 minuter om Frank Mangs. Se där, ja. Vi var uppe där i Värmland och filmade hans gård. Han har ju också i Finland förstås, men han hade en gård, en skrivarstuga. Vi ska göra så att vi tittar på det strax. Men en sista fråga till dig som jag tror du kanske inte kan svara på. Det tror jag inte du kan heller. Okej, nu ska men du kan ändå ge kanske någon vink om det. Och det är helt enkelt, vad tror du församlingarna är på väg? Tror du att det kommer att gå ner än mer av... Vi vet ju att statistiken visar att församlingsmedlemmarna i frikyrkorna går ner. Eller tror du att det kommer en vändning och när tror du den kommer? För jag har hört om någon att det är toppar och det är dalar, väckelse och det är stiltje. Tror du att vi är på väg upp? Vad säger du, Lennart Pettersson? Den ström som är starkast idag, som jag tror kommer att vara orsaken till, till en förnyelse som har ett mycket större djup än vi kan ana, det är strömmen av att vi finner varann och finner gemenskapen i Kristi kyrka. Man får inte lura sig och tro att varje liten väckelserörelse eller större väckelserörelse är den enda och slutgiltiga. Den är en del i Guds sökande efter människan. Jo, jag tror att det kommer en väckelse, men jag tror att den kommer utifrån en mycket större nöd. En mycket större nöd när man ser hur dåligt människor mår. En passion för människan, som Kristus har en passion för varje skapad individ, varje människa. En där vi drivs närmare varann och där vi också finner det friska källorna att ösa ur och finner varann. Jag tror att det kommer. Ja, när? Ja. Jag får komma tillbaka om en tid och säga nu vet jag. För det vet jag inte än. Nej, det är väl så att ingen av oss vet det här. Men vi längtar. Men vi längtar och vi vill ju att människor ska finna Jesus. För har man en gång funnit honom till frälsning och till glädje och upprättelse, ja, då vill man ju berätta det för andra också. Det är ju det som hela det här programmet. Och låt oss ta vara på de små glädjeämnena. Ska jag berätta... På Oasrörelsens sommarmöte i fjol i Borås. Jag har varit med där och varit med i en intressant grupp som kallas Pröva profetia-gruppen. Då sitter vi där och så ska det bli då den stora högmässan när den här stora hallen är fylld med människor. Men när processionen börjar så är det alltså 900 människor som kommer intågandes med biskop Bertil Gärtner längst bak då, som ska, som det heter i det här språket, celebrera eller leda gudstjänsten och nattvardsgudstjänsten. Och när jag ser barnen, när jag ser ungdomarna särskilt, när jag ser det. Det var roligt med alla diakoner och präster och allt det här också, men när jag ser barnen och jag ser de överlåtna barnen och ungdomarna. Och jag ser glöden när de kommer in och jublar och sjunger. Och när vi senare är samlade, då tusentals människor. Och denna gudstjänst går över i en av det, ja det var, jag måste säga, det var en lovsång. Så Ulf Ekman var med där, men han såg förvånad ut och glad ut. För det var... När Lennart Henriksson drog igång en rocklovsång, så då stod inte ens de allra äldsta stilla, för då var det en sån härligt. Då tänkte jag, nej då, det är inte ute med oss. Prisat vare Herren. Det finns hopp. Det är inte ute med oss. Det är bra, då ska vi titta på filmen. Jag tackar dig för detta. Tack så mycket. Tack.
bor på Mangsgården utanför Töcksfors, 4 kilometer. Där Mangs hade sin sommarstuga. Och hyrde ut av kvinnan som ägde det här huset som vi bor i. Så 1954 så skulle missionförsamlingen ha en tältmöteserie här. Och då ringde de och frågade om Mangs kunde komma. Och då svarade han det att jag kommer om ni ordnar en liten stuga vid en sjö där jag kan fiska och barnen vara med. Och ordföranden ringde till en kvinna som heter Anna Ile som bodde i det här huset då. Och hon lovade hyra ut en liten stuga. Så en timme senare fick Mangs besked att det fanns en stuga och han kom hit. Och sen fick han köpa den. Och trivdes väl väldigt bra här. Och det var 1954. Sen sålde han den till missionförsamlingen 1985. Kommer ganska mycket folk från Norge som vill se och känna och bara vandra här. För han hade väckelse i Oslo i 14 år. Så ungefär 10 000 människor kom till tro. Sen var han i Amerika 3 gånger också. Det var inte de stora mötena som var det viktiga utan ett själavårdssamtal med en människa var för Mangs lika viktig som de stora kampanjerna. Han var på mycket ensamhetskänslor och mycket ångest. Det gjorde att han förstod människor som inte mådde bra och hade tid med dem. Här finns Mangs skrivarstuga. Och han har ju skrivit ett 40-tal böcker. Och många är skrivna här nere då. Den är fraktad från en by som heter Östervallskog. Men Mangs han ville också ha en bastu i skrivarstugan och så byggde han ut så han satt och skrev på övervåningen med en underbar utsikt.
Ja, så här har vi reparerat sedan 2 år och har en retreatgård. Hit människor kommer för själavård, stillhet och bibelmeditationer. Vi har också en del cancerpatienter som kommer för att bara vara och hämta krafter och vandra i naturen. Mang sa en gång till Gud så här att när jag har spelat harpa i 500 år hos dig, då kan du väl låta mig få komma hit till min sommarstuga. För här tyckte han att här var det himmel när solen gick ner vid sjön och han fick fiska.